Hallå allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till Super Mario Bros. Super Show! Och Jasp Gamer också naturligtvis. Idag ska vi titta på andra avsnittet av band 3. Och av någon anledning har de dissat de otecknade delarna totalt, så vi bara slår igång och så hamnar vi på det tecknade. Ja, måste bli det. Ah. Och för er som inte vet om det så finns det nu en sidokanal som heter Anders Tittar, där jag reagerar på gamla filmer, tv-serier and whatnot. Titta dit om ni vill se mer sånt här liknande content. Nog med snack, vi drar igång. Brothers, hooked on the brothers. Super Mario Bros. The Great Gladiator Gig. Rörmokarbloggen nummer 603. Vad i helvete är det de åker i? Ett jävla badkar som dras av en häst. Why? På resa i det romerska riket, kejsaren har bjudit in oss till en välgörenhetsspagettimiddag för att samla in pengar till föräldralösa svampar. Va? Håll mustaschen i schack, Mario. Vi hinner i tid till middagen. Mario sa ingenting. Mario rörde fan på sig, men han sa ingenting. De har fan missat en line där. Kejsaren är nog en underbar person. Det här ska bli en fantastisk upplevelse. Ah, bara spaghetti är fantastisk, sa. Gissa vem som kommer på middag för Claudius? Mario! Mosan! Krossan! Manglan! Låt honom inte se dig, ormfejs. Han ska gå rakt i min fälla. Mosan! Krossan! Manglan! Men... Mörda! Varför måste jag ge dig alla order tre gånger innan du fattar? Vet ej, fråga honom! Jag kan inte låta er förstöra min plan att äntligen göra slut på Mario. Vänta, är det Bowser som är kejsaren? What the fuck? Vad sa jag? Ni kommer för tidigt. Det är en dryg halvtimme kvar. Han har ett jävla solur på armen. Det hade de i Hercules också i och för sig, så jag ska inte säga någonting. Ni måste vara våra hedersgäster. Ursäkta min bror, han blir nervös av folk som är 6 gånger större. 6 gånger större. Jag är Brutus Maximus Musculus, väktare av Colosseum. Följ... Brutus Maximus. Jag är Brutus Maximus Musculus. Väktare av Colosseum! Huh. Välgörenhetsmiddagen kanske blir inställd! Va? Ingen spaghetti! Vad fan? Ingen spaghetti! Vi har problem med rörsystemet i katakomberna under Colosseum, om det inte blir lagat! Vi kan laga allt om det gäller spaghetti! Bra! Det var därför de bjöd dit dem på mat. Om vi bjuder hit dem och lovar dem mat, då kommer de laga våra rör gratis! Vakter, ta prinsessan flugsvamp på saken här. Hörru, hur vågar du kalla mig för saken? Ta dem på en tur runt Colosseum. Vi har tur. Här har vi ju kejsaren. Underbart. Jag vill tacka honom för att han är så snäll mot de föräldralösa svamparna. En ära att vara här, ers höghet. Ja, jag har sett fram emot ett besök. Plot twist! Som krut! Whoops! Kejsare Augustus, Septembrus, Oktobers krut för dig, min lilla fånge. Hur fan lyckas han? Vart tog den gamla kejsaren vägen? Jag ska kolla hur det går för mina goda vänner Mario och Luigi. Spring lite snabbare. Du ska ingenstans, flugsvamp! Precis vad jag sa. Jag ska ingenstans. Alltså jag tyckte nästan det var lite roligare när Champ hade en grövre röst. För det passade verkligen inte så bra. Och nu är han så jävla ynklig så han är patetisk. Ja, flugsvamp. Ursäkta, jag glömde att säga det. Vänta bara tills Mario och Luigi får veta det här. De kommer att få veta det alldeles strax, stumpan. Under tiden ska vi göra er båda hemmastadda. Det finns inga rör att laga, eller hur? Fucking visste det. Vilket ställe det här var, Luigi? Verkligen. Men vad för sorts ställe?
Det här är det stället där vi fångar er. Åh, hörde du? Det här är stället där de fångar oss. Makes sense. Hörru, shut up on your face. Stanna där. Shut up on your face. Really? Hörru, shut up on your face. Stanna där. Vad fan var det där? Shut up on your face. Shut up on your face. Han är upptagen av mat, Mario. Höhö, din typ av häst, va? Hoppla, Polen! Han shut up your face! Oh, han gjorde dem till skal. Tagga. Boom. Spelreferenser! Mario, vi har problem! Ni är fan problem. Det var mitt krubb du slängde. Jag hoppas du har mer. Tyvärr! Mitt krubb du slängde. Hästen pratar fan också. Oh my god, why am I not surprised? Det var det sista. Då tänker jag fan inte springa mer. Ingen krubb, ingen lift, ledsen pojkar. Vad fan? Precis vad vi behöver, en hemlig flyktdörr. Hur är den hemlig? Det är en fan en vanlig jävla dörr. Ah, nu är de i arenan. Ingen kan fly från augustus, septembers, oktoberers skrut. Jag gillar att fodralet på det förra bandet passade bättre till det här, för då är de i en arena. Fan vad de mixar runt det, jag får fan visa bilder på det. Inget av omslagen eller bilderna på baksidan av omslagen stämmer överens med banden whatsoever. För jag vet att på det här bandet så var det bild på baksidan, så var det bilder från förra avsnittet. Så vad fan sysslar de med? Välkommen till min spagettimiddag, ärtjärnor. Nu mina gäster ska presentera er för min gladiator-champion. Vinn över honom så går ni fria. Åh, är det Maximus eller? Mest hänsynslöse, motbjudande, ondskefulla arketyp jag någonsin känt. Hurtful. Man tackar prinsessan. In med min champion. Ah, ormen. Eller ormarna. Du tar det hållet så tar jag det här. Jag undrar om de kommer utnyttja att ormarna har fucking tre huvuden. Finns inte den ormen i något av spelen? Jag för mig det. Det är typ en boss eller någonting. Nu, Luigi! Ta honom! Ta han? Ta honom! Ta han? Hur fan då? Ah, så jävla knäckta. Gillar du showen, prinsessan? Det är rysligt, ditt monster. Men ta det lugnt. Det är snart över. Frekladius ska göra Mario-färs av de där två töntarna. Det här är tungt, Luigi. Jag jobbar upp en rejäl aptit. Det gör han med. Vi kan aldrig hålla oss undan, Mario. Det är för många av dem. Jag menar honom. En makaronminut här. Jag har en idé. Dansa, Luigi! Gud, jag behöver mer te om jag ska orka med det här. Jösses, vad fan är det här? Har du blivit knäpp? Dansa! Dansa? Jag tar det där. Nej, den andra. De kommer göra en knut av sig. Din champion ser lite förvirrad ut. Lugn bara. Tre huvuden är bättre än två. Fast är det det? Vi klarade det, Luigi! Omöjligt, de har slagit min champion! Nu måste du låta dem gå. Min champignon! Det är vad du tror! Brutus! Släpp lös lejonen! Du lovade ju! En av fördelarna med att vara ond är du får ljuga ofta. Han har inte fel. Fördelen med att vara ond. Jag får göra vad jag vill. Fan, vilka fula lejon! Hörrni killar, ni ska vara djurens konungar, va? Det stämmer, din knubbiga lilla lunchkotlet.
Om ni nu är konungar så borde ni ha kejsare till lunch istället för två små taniga rörmokare. Han är rätt, Leopold. Ja, så alltså, ni får sätta tänderna i den kejserliga baken. Se så, ge mig en puss, va, prinsessan. Call the cops. Ner, prinsessan. Fast jag tror ju att de kommer vara godare än en fucking, fan är han för någonting, en sköldpaddskrokodil. Alltså, de kommer knappt komma igenom skalet. Ät upp bröderna, de är uppgödda för det här. Oh, jävlar! Rasar hela kolosseum på grund av en sketen pelare. Och en matbit. Ni har inte sett det sista av Kong Krus, Mario Brothers! Sakta nu, sakta ner, vi är hungriga! Sakta ner, vi är hungriga! Blir det buffé på riktigt nu? Ta det lugnt, gott folk! Trängs inte! Vi har spaghetti åt alla! Ett guldmynt inträde! Välkomna! Hjälp de föräldralösa! Är det spaghetti? Aj! Trots att det bara var en fälla så var krusspaghetti. Det är inte så dum. Smaskens! Va? Jo! Så Krut gjorde faktiskt spaghetti. Varför? Det var ju bara en fälla. Han behövde inte göra spagettin. Nu har vi pengar så vi kan bygga svamparnas barnhem. Åh, oh, kolla som de käkar, Mario. Vi kanske skulle stanna här och öppna en spagettirestaurangkedja. Yeah. Luigi, jag vill beställa. Rasten är slut. Jag är så hungrig att jag kan äta en häst. Eller en Mario. En extra stor portion spaghetti kommer på stört. Jävlar. Äter de ingenting till spagettin? De är fan mer plain än vad jag är. Glöm inte gilla, dela och prenumerera. Och klicka på den här klockan så ni får notifikationer när vi släpper nya videos. Titta över till kanalen Anders Tittar om ni vill se mer sånt här liknande content när jag reagerar på gamla filmer eller serier. Shoutout till Tuva som supportar oss och är våran frälsare på Patreon. Och shoutout till er andra naturligtvis också. Följ oss på Facebook, Instagram, snacka med oss på Discord och alla de där härliga länkarna som finns nere i beskrivningen. Så syns vi i nästa avsnitt av det här. Eller lördagsvideo, vad som kommer först. Ha det bra, hej! Hej!